Și fem, îndator costar toltu sen 500 kronor ince, then means cari verde med 40% per or. It will say for ändrings factor 60%. So kan man säga så här, om man tänker så att vi har y är lika med c upphöjt till a upphöjt till x. Förlåt, y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Det var väldigt, väldigt fel den som jag har sagt först. Okej, vi vill ha 1000. Vill veta ny pris som är 1000. När är det då? Inte ny pris. Från början är 12500. Multiplicera med förändringsfaktor som är 0,6 upphöjt till x. Det är den som vi skulle leta efter. Hur många år blir det? Så om vi dividerar både led med 12500. 12500. Så har vi de två nollorna försvinner. Och sen om vi förkortar den här med 5. Så har vi 2. Sen 125 är det. 12 dividerat med 5 är 2. Och sen vi har 25. 25. 2 av 25. 0,6 upphöjt till 2. 1 till x. Sen har vi x som exponent. Så vi har inget annat val än att göra LG. 0,6 upphöjt till x. Och det är samma här också. Log 2 dividerat med 25. Alltså hela den här. Och sen x ska gå ner nu enligt logaritmens lag. Så har vi egentligen ser ut så här nu. X log av 0,6 är lika med log av 2 25-delar. Så dividerar vi båda led med log av 0,6. Gör jag så här nu, så log av 0,6. Så får vi x är lika med. Min räknare säger så här. Log av 2. Det vill säga 5. Är 25. Det är bättre om man sätter in i parentes allting. Dividerat med, förlåt att det är, ja, det snor hela tiden på grund av, vad heter det nu då? Pollen 4,9, ja, ungefär 5, cirka 5 år. 5 år, 4,9 fick.